Det är nu dags för nyheter och en väderprognos här på TV3 i TV3 Direkt med Fredrik Birging. Och kväll. Expressresor som på kort tid erövrat stora delar av den svenska chartermarknaden är nu på väg mot definitiv kollaps. Och känslorna svallar hos de strandsatta resenärerna. Ja, man har väl blivit strandad på alla sätt utom bra i alla fall. Närmare 4 000 turister är strandsatta genom Expressresors förestående konkurs. Och nu tvingas resegarantinämnden att ordna hemresan. Robert German har i 3 dygn väntat i Antalya på att åka hem. Det är ju väldigt bittert att behöva tillbringa massa tid i onödan här. Det kostar för det första pengar om man är orolig för vad som händer hemma. Och framförallt får man inte reda på någonting här. Den lilla information vi får, det är ju från svensk media via vänner och bekanta. Va? Guiderna kommer hem till våra hotell för att läsa våra fax som vi har fått. Det säger väl en hel del liksom. TV3 Direkt har förgäves sökt svenska Expressresors vd Engin Gylmes för en kommentar. En man i Vänersborg fick igår kväll benet avskjutet av en polisman. Mannen var beväpnad med kniv och enligt polisen uppträdde han hotfullt. Han var på väg att attackera polismannen när denne avfyrade sin pistol. Och på sjukhus konstaterades ett benbrott strax ovanför knät. Pundsedlar och värdepapper för miljontals kronor har spårlöst och mycket mystiskt försvunnit ur ett plan från British Airways som flög från Arlanda till London. Det var inte förrän planet landat på Heathrows flygplats så skulle lastas ur som det upptäcktes att nästan hälften av 60 kilo pundsedlar och värdepapper var borta. Det handlar om miljontals kronor som spårlöst försvunnit under flygningen. Innan flygplanet lämnade Sverige råkade det ut för ett märkligt dröjsmål. Piloten och styrmannen hamnade i en mindre bilolycka när de var på väg hit ut till Arlanda. De skadades inte men transporten försenades 4 timmar. På British Airways idag vill man inte uttala sig. Och i London har man lagt munkavle på personalen här i Stockholm. I Colombia har omkring 30 poliser och advokater dödats i 2 olika terrorattacker de senaste dagarna. I fredags attackerades en domstolsdelegation som skulle konfiskera en knarkhandlares ägor. Och igår exploderade sprängladdningar under en poliskonvoj som passerade i närheten av staden San Carlos de Guaroa. Myndigheterna skyller attentaten på FARC-gerillan, men en talesman för det colombianska åklagarväsendet hävdar att högerextrema privatarméer ligger bakom för att skydda knarkhandeln. Fortfarande brinner kryssningsfartyget Romantica som fattade eld tidigt igår morse utanför Cyperns sydkust. Räddningsmanskapet har fått oväntat svårt att släcka elden och det visar sig nu också att livbåtar och annan utrustning varit i mycket dåligt skick. Men besättningen hyllas idag för att de lyckades undvika en ny Estonia-katastrof och rädda de nära 500 passagerarna, däribland 24 svenskar, utan att någon kom till skada. I Uppsala domkyrka rämnar idag ett månghundraårigt manligt fäste. Kristina Odenberg vigdes som första kvinna till biskop i Svenska kyrkan med placering i Lunds stift och här tillsammans med ärkebiskop K.G. Hammar. Och därmed finns det kvinnlig representation på alla ämbeten i Svenska kyrkan. Så sport. I Västergötland avgjordes i helgen ett svenskt mästerskap som ingen kände till i en gren som ingen visste existerade. TV3 Direkt var naturligtvis på plats. Fårklipparen ska snabbt och med god djurhantering klippa av ullen från fåren så att ullen fortfarande har ett värde som textilfiber. Det går ut på. Man får ju jobba både med tårna och med hälarna och med underbena och med knäna. Utöver det att man jobbar med båda armarna förstås. Så det är en utomordentlig gymnastik att klippa får eller lamm. Spänningen här på Torp säteri i Gällstad var enorm när svensk mästare i fårklippning utsågs. De enda som såg mindre belåtna ut var huvudrollsinnehavarna själva. Hur mår fåren? Ja, det ska man fråga fåren egentligen. Det är ju så att man måste alltså klippa får för att de... Det är ett lag på faktiskt att man ska klippa får en gång per år. Jag tror de må vara gott. De må vara gott.
Ny svensk mästare blev Chris Wurst från Götgården i Dalarna som klippte sina 8 finalfår på den överlägsna tiden 16.05. Det känns jättebra. Det gör det. Mm. Hur blir man en riktigt bra fårklippare? Ja, men först man måste läsa klippet på rätt sätt. Och sen det börjar träna. Och man måste klippa mycket får. Mer sport. Idag var det dags för Lidingöloppet. Men också för alla svår Sara Vedlund att göra comeback efter alla skador. Sara sprang in som tvåa men blev överrumplad av sina medtävlare i starten. I överraskande ordalag sa Sara, citat, det var en jävla öppning. Alla drog iväg som fan, slut citat. Vann gjorde finskan Ann-Marie Sandell. I herrklassen var 6 kenianer först i mål. Allra snabbast av dem var Isaac Chimoba. Det började som en konkurs men slutade i en arkeologisk katastrof. Familjen Walton i Montana, USA tog spaden i egna händer. Familjen Walton hade satt sig i skuld och blivit av med marken som varit deras i över 100 år. Men när arkeologen Keith Rigby hittade ett av världens största Tyrannosaurus rex-skelett på markerna trodde familjen att deras problem var lösta. Så fort Rigby och hans arkeologer lämnade området gick familjen Walton ut på marken och med hackor och spadar grävde de upp så många ben de kunde hitta. Benen försvann och utgrävningsplatsen är i kaos. Men Steve Walton tycker att han hade all rätt i världen. You know, I mean if we had found it in 94 we wouldn't be in this mess either. You know, we'd be, you know, millionaires or something, I don't know. Vad har Mona Sahlin, Carola, Carl Bildt, Martin Timell och Jessica Sandén gemensamt? Jo, de har alla gjort debut som konstnärer. Jag kan inte måla och säga, men det säger alla och sen så börjar de och så tycker de det är så roligt. Och så. Ja, ja, så gjorde jag det då. Började. 13 kända svenskar ställer idag ut sina personliga Nalle Puh-tolkningar till förmån för Barncancerfonden. Och så tog jag mina barns Nalle Puh-bok och så målade jag av min dotter Mimmi och sa att det ska stå honung i boken, sa hon. Och så skrev jag dit det. De håller en mycket hög kvalitet tycker jag. De har lyckats fantastiskt med sin fria tolkning av Nalle Puh. Barncancerfonden arrangerade välgörenhetsgalan i samband med att en Nalle Puh-film lägligt släpptes på video. Nalle Puh tillhör ju faktiskt barnen men kanske även de vuxnas värld i allra högsta grad. Så det var väl ett mycket lämpligt tillfälle att göra någonting. Det var någon som sa att man ska börja på något utgångspris på 10 000 vilket lät helt absurt tycker jag. Reporterinslaget var Andreas Björklund. Den efterföljande auktionen gav totalt 36 000 kronor. Dyrast var Lasse Åbergs Puh-tolkning 9 000 kronor. Martin Timells tavla gick för 700 kronor. Närmast på programmet, Anne och en väderprognos. Programmet imorgon är naturligtvis TV3 Direkt klockan 18.50. Hej då.